Ja jag tycker att vi behandlar varandra bra i den här skolan. Jämlikt mellan alla grupper och lärare och mellan elever och olika sorts personal och så. Ja, alla har respekt på och ser in mer på varandra. Jämlikhet. Som ni säger, det funkar. Det är lite så en trevlig känsla när alla känner alla här. Det är så liten skola. Så. Jag tycker att i vår skola så tolererar vi alla varandra, både elever och lärare. Det är nog bra att vi är olika. Det är en rikedom. I skolan så visar vi respekt så att inte säga vi till någon om de ser annorlunda ut eller klär sig annorlunda eller har annorlunda musikstil och så här, att alla får vara helt hur de själv vill och på det sättet visar man ju respekt för. Det lyckas ganska bra att ta ansvar för just andra människor och för sig själv, att man måste ju göra sina kurser själv och se till att man får alla kurser så att man blir student. Ja, på klassförstånd där timmarna så diskuterar vi också globalt ansvar. Ja, varje basgrupp har ett eget projekt. Sen har vi ju de här olika resorna till just runt om i världen. Ja, vi har ganska mycket resor. Ja, där man får en bild av hur andra elever i världen har det. Ja. Till exempel Kenya. Ja, Kenya. Så. Spanien. Ja. Frankrike skulle nå till. Ja, nu här just i GG så måste man ju lära sig att jobba med alla människor. För det är just viktigt för det här i framtiden och i sen arbetslivet att man just lär sig att jobba med vem som helst. För att sen om du får en arbetsplats så inte kan du så mycket välja vem du jobbar med. Så det är jätteviktigt. Och just om du jobbar med andra så du får, vet du, om du har jättestarkt någon egen åsikt, så om du jobbar med andra så du kan ju kanske så här få en insikt av att den också har något smart att säga och få kanske ändra själv åsikt eller sådär, få nya insikter. Jag skulle beskriva stämningen som en ganska lugn, trevlig skola som man gärna går till.